Välkommen till Bandjournalen där du hittar det senaste, intressantaste och nördigaste som rör Kiss och vänner till podden och kanske lite annat med för den delen. Det är ett fett flöde vid den här veckan som handlar om vätskefyllda vinyler, det handlar om jubileum och det handlar om en Alexander Johansson, vad han har haft för sig sista tiden. Och sen så ska vi prata lite grann om Bernt Hetervax och en massa annat också. Men vi börjar med det här. Pontiac, Michigan youth was reported dead at the scene of a head-on collision on Grand Avenue this morning. Ja, vi måste ju faktiskt börja med historiens vingslag. Den här helgen i mars så är det 50-årsjubileum för Destroyer-plattan. Och bandet själva har ju släppt en hel del merch och en hel del specialutgåvor av Destroyer, men dock ingen box. Jag är lite besviken. Tänk om vi kunde ha fått en liten 5-årsuppdatering på Destroyer-boxen, men ja. Nu är det som det är. Till att börja med så släpptes det en färgad vinyl. Den är slut, kostar 39 euro. Sen har vi den vätskefyllda plattan. Den kostar i Europa 131 euro. Plaska på riktigt bra. Och sen för den som har riktigt gott om pengar så för 177 euro så får du den tjusiga t-shirten och bildskivan. Men som allt annat när det gäller Kiss Online och även den europeiska tyska motsvarigheten så gäller det att vara snabb som attans battans. Men det finns flera jubileum. Nämligen det här. Den 12 mars 1996, för exakt 30 år sedan, så släpptes skivan Kiss Unplugged. Och den här akustiska skivan var ju det som förändrade allt igen. Den här gången så var det startskottet för återföreningsturnén med originalmedlemmarna. 2 otroliga milstolpar att fira nu denna helg. Sen, det här är lite spännande. Visste ni att det fanns en tidigare sångare som hade jobbat med självaste Vinnie Vincent som nyligen skickade in en auditionvideo för jobbet som ny frontman i Skid Row? Hårdrocksvärlden är bra liten. Och vem är det vi pratar om? Tänker jag inte berätta. Det är hemligt. Men sen så har vi det coolaste den här veckan förutom att vi har de här 30- och 50-årsjubileerna och det är Kiss An Alternative Alive som är en Frankenstein videoalbum. Den har precis dykt upp. Den är så jävla fantastisk. Och det är alltså Mr. Frankenstein himself som har tagit råljudet från Detroit-spelningarna den 16 maj 1975 och sen har synkat det med i princip alla existerande 8 mm klipp och promovideor. Allt deluxe och lite till. Man har till och med flyttat trumspår, man har putsat ljudet, allt för att få den här rörliga live-upplevelsen. Vi måste ju bara titta. Vi måste ju det. It's our philosophy and I know it's yours. I know you wanna rock and roll all night, party every day. You show us everything you got. You keep on bouncing and the beat gets high. You drive us wild, it's like crazy.
Och sen så rör vi oss hemåt till Sverige igen, där en del har hänt. Dels så måste vi prata om poddens vän Alexander Johansson, och utan honom förresten så hade jag aldrig kommit ur den här garderoben som vi inte längre pratar om. För 2016 var det som jag kom ut. Hans massiva Kiss-utställning, Kiss the Exhibition, dyker upp igen. Denna gång i Borås till hösten. Och det vill bara sätta igång och börja längta. Vad annars kan ni göra? Men precis som inte det vore nog, så har han varit med i Sveriges Televisions Antikrundan. Och den här gången så handlar det om originalskissen till Unmasked-omslaget. Vi tar väl och lyssnar lite grann på vad de har att säga. Då hade inte han sett den här skissen sedan 1980 och trodde att den var kastad. Jag får gåshud när jag pratar om den nu. Det var som att vinna på Lotto. Underbart. Ja. Och sen måste vi höja ett varnandes finger. Det är lätt att bli lurad i kisskretsar. Nyligen så kunde vi läsa i tidningen om en 19-årig svensk kvinna som har lurats på 10,000-tals kronor av en man som utgav sig för att vara manager för Kiss och lovade henne en träff med bandet. Pengarna hamnade så småningom hos en kvinna i Sunne i Värmland, där de fastnade i en stor penningtvättshärva. Och ni går väl inte på såna här lätta grejer? Ni gör väl inte det? Snälla, säg det. För det är som sagt, Kiss har betalt för meet and greet, men det sker via offentliga kanaler. Det dyker aldrig upp på det här viset som det har gjort här. Så snälla, var försiktiga. Och sen framåt hösten så får ni ta fram kalendrarna nu till hösten. Den 19 september så kommer Alex Bergdahl och bandet Nighthawk till Kulturkvarteret i Kristianstad för en Into the Elder. Och det blir först en massiv djupgående föreläsning i 2 akter om det mytomspunna albumet från 1981. Ja, ni som har varit i Stockholm, ni känner igen det här. Men ni får någonting exklusivt på köpet, nämligen Nighthawk. Nighthawk tar helt enkelt och blåser liv i denna album och föreställning. Och fan vet om de inte ska gå och veva brunn också. Men har du inte upplevt den här föreläsningen, har du inte sett Nighthawks live, passa på. Jag tror att det här blir utsålt. Och sen så går vi från hårdrock till svensk kultfilm. Dammet har ju knappt lagt sig från vår bevakning utav Hans Hartvigs Blödaren, där det sades att Gene Simmons skulle vara med. Men var han det? Hur som helst i alla fall, Sveriges Radio P4 har släppt en dokumentär om filmprojektet som Hartvig hade efter Blödaren, och det var ju Gröna gubbar från Yr, inspelad i Bert Karlssons nöjespark som han ägde vid den tiden. Och den här dokumentären finns på P4. Ska vi lyssna lite grann? Ja, men det gör vi. Tidningsredaktören Hans Hartvig, han bestämmer sig för att göra det ingen annan gjort tidigare i Sverige. En science fiction-film för barn med utomjordingar, tefat och stridsvagnar. Ser 3 gröna figurer i silverglänsande dräkter. Det är 80-tal och huvudrollen går till en kille utan någon som helst skådespelarerfarenhet. Hej, jag spelar Yrving. Chefredaktören kastar sig in i en filmproduktion med minimal budget och bestämmer sig för att spela in den på Bert Karlssons nyöppnade nöjespark i Skara. Jag hade ju ingen aning om hur fan de skulle få till det. Och nu till årets största musikaliska händelse. Melodifestivalen tackade märkligt nog nej till detta mästerverk, och jag pratar förstås om låten Podcaster Boy. Och varför nöja sig med en enkel podd när man kan styra universum med en mikrofon? Hybrisen har landat. Låten och videon, den ligger ute på YouTube. Ni kan titta när som helst och så ofta ni vill, och titta ofta. Det mår min hybris bra utav. Och låt storheten skölja över er. Sen så går vi vidare till Berns heta vax. Och där så kommer frågan ganska ofta: varför finns inte det här avsnittet med trots att det är älskat av många av er?
Och det är väldigt enkelt. Rockbanden släpper inte fysisk musik. Kommer det någonting så är det digitala singlar, digitala EP:er, men aldrig någonting fysiskt. Och det är det fysiska som jag bevakar i Bernts heta vax. Därav vax. Men det har faktiskt hänt grejer. Och det som har hänt nu allra först är The Gems platta. Ja, nu har den kommit. Plattan heter Year of the Snake och det är ett fullmatat album. Jag har lyssnat på låtarna länge för de har legat digitalt, men nu finns de på riktigt. Det är tufft, det är trallvänligt, det är rått, det är jävligt bra. Men precis som att inte det var nog så har man tagit en väldigt välkänd hårdrocksångare som heter Tommy Johansson som ofta brukar dyka upp på YouTube där han sjunger sina covers på jävligt bra hårdrocklåtar. Honom har han fått med i låten Gravity och det blir ju Mums Fjällbabba. Ännu bättre. Sen så har vi en annan platta som också kom nu och det är Asia. Asia är ett stort superband från 1980-talet där man då har bytt medlemmar för nu har det ju gått en tid sedan 82. De spelade in ett livealbum i England förra året och det är det albumet som har kommit ut nu. Det är inte lika tufft, det är inte lika häftigt som på 80-talet, men det är helt okej. Och Asia lovar en helt ny studioplatta till, var det till hösten eller var det till nästa år? Jag vet inte, men kommer, ja det gör det. Och sen ska vi ta en titt på Let Me Knows egna poddar. I fredags så gick vi vidare i vår tidsresa där vår vän och expert Roger Nilsson har fått gå framåt i tiden eller tillbaka i tiden till årskrönikan för 1976. Vi börjar med de första 3 månaderna och det är precis innan det här med Destroyer och även konsertturnén i Europa kommer. Alltså precis innan den där spännande tiden. Och igår lördags så kom det ytterligare en podd. Och det här är en podd i serien Two Timer. Där vi är lite otrogna mot Kiss. Där vi spelar allt utom Kiss. Och den här gången så har vi tillsammans med Mello-experten Steven Grubb tagit och satt tänderna i Melodifestivalfinalen 2026. Den som var förra lördagen. Och vi ger oss på allt från Saga till Felicias vinst. Vi rankar hela startfältet, hyllar, sågar och vi reder ut om skickade Sverige verkligen rätt låt till 2026. Det får ni veta ifall ni tittar på den podden. Jag tackar för mig för den här veckan och vi syns snart igen. Var rädda om varandra.